70 ska den stå på. 80. Där har vi det. Random 764, start på 7. Är den av eller? Va? White 2 är det. Ja, den kan vara av. Power set, speed alive. Ja, man får trimma hela tiden med den här, och ingen tunn trim. Poppar på alltså. Ja. Får byta ut den och kalla den för Wildfire, det hade varit något. Ja, precis. Cleared via Wildfire. Poppar på, är det något så här nere då? Ja, jag ska rapportera här. Sierra Hotel India over Copperbo 1500 feet. Sierra Hotel India, jag bomb for 5-4 and clearly frequency, bye-bye. Your controls, det är bara 3, ja, du har 3000 där och så har du ju heading bug här. Ja. Ja, jag har inte så mycket att titta på min sida här. Nej. Sista jag spakade var en Baron 55. Ja, okej. Okay. Den var jävla känslig på så här. Han gör så här. Aha. Ja, den här är ganska lätt flugen faktiskt. Ja, det här var ju kanon. Ja. Vi kan styra upp lite här, 70 grader då. Nej, vi kör vänster sväng. Okej, okay, my controls. Your controls. Sierra Hotel India, 12 miles southwest from Trosa, request descent 1500 feet. Sierra Hotel India, clear to descend, report when below TMA. Report when below TMA, Sierra Hotel India. Vilken då? Ja, just där. Ja, just där. Ja, under center line. Ja, smidigt. Vi har ju här då, 123.6. Ja, det är Troslandare. Ja. Och sen har vi då 12.30. Förmodligen så blir det ju 12 då, vi kan ju kolla väder, vindstruten. Bara kolla på den igår. Och vänstersväng, 1000 fot. Där ligger den på förhöjden, den ligger på 30 fot och 730 meter gräs. Ja, det här är ju låga moln. Här är ju. Ja, men klart att det ligger här uppe någonstans. Ja. Bästa får vi se. Ja. Vi provar får vi se. Får zigzacka lite runt molnen här. Stiga om vi känner att det... Trosa Radio, Sierra Echo India Hotel India at 800 feet approaching your area from the west, proceeding to overhead join. Troslanda, Sierra Hotel India joining left, crosswind runway 12. Troslanda. Okej, okay, flaps 10. Flaps 10. Det ser bra ut. Ja. Troslanda left base, runway 12, intentions full stop. Okej, okay, flaps 20.
hålla den? Jajamän. Vi tar den där. Vi ska inte landa i början här utan... Laps 40. Sorry. Mixture in. Tanks both. Skumpa ut här på början. Mm-hmm. Uppställningen är på högersidan här, va? Ja, det måste den vara. Eller här till vänster tror jag kanske. Det måste också ställa upp det. Ja, det är tankar där uppe så det är väl bara. Takeoff briefing will be a soft field takeoff with flaps 10. Runway 12, left turn. Okay, so initial heading will be towards Tippex 255. Heading 255. Yeah, okay, so it will be left turn while some people leave. Yeah. Okay. Roslanda, Sierra Hotel India, taking off runway 12, left-hand circuit, climbing 1500 feet, Roslanda. Redo? Jajamän. Kör vi. Ett. Speed checked, flaps up. Flaps up. Left turn. Okay, heading 255. Sköta kontroll, god dag, Sierra Echo India, Hotel India. Departed Roslanda, 1500 feet, QNH 1013. We are approximately 5 miles west from Roslanda. Request activation of flight plan. Hotel India, okay, then flight plan is activated at the time, what did you say, 3-5 or 3-3? Three? 3-5 three, will be good, Sierra Hotel India. Hotel India, roger, and... upp här vid sjön. Ja, precis. Vi är på väg här nu mot... Ja. När vi kommer över vägen ska vi köra on course igen. Eller track. Sierra Hotel India request 4000 feet. Hotel India, squawk 5733. Squawk 5733, Sierra Hotel India. En route climb 75. Fortsätta kontroll, Erik Olle. Erik Olle, radarkontakt och stig till 140. 2,5 miles innanför TC, 3 då ovanför 9-0. Okej, heading 2-5. Och stänga till Trinkenway 4-0 innan de andra gränserna, Erik Olle. Hotel India radar kontakt, climb to 4,000 feet. Climb 4,000 feet, Sierra Hotel India. 4,000 feet. Ja.
så hade vi 14. Det är kul att se lite om jag har gjort lite kalkyleringar här. Ja. Radial 262 för att undvika då avstack kontrollzon här.